Okej, så kolla så man ser. Okej, men okej, Emily. Den står kvar där. Alltså kolla hur röd jag är. Gå lite tillbaka. Så jävla röd. Okej, vänta. Vänta, filma, vill filma. Jag har ingen känsla i mina ben. Jag vill filma bil, måste flytta på sig. Jag har ingen känsla i mina ben. Ja, och det tror jag har. Okej, nu har jag doppat mig lite. Jag vill just kolla. Bara. Emily. Nu ska jag springa och hoppa.